Tja allihopa, Dimna och välkommen till ett nytt avsnitt på Katthuggservern. Och innan vi börjar dagens Pixel Arc avsnitt så måste jag säga, gud vad ni har som, fortsätt vara så som. Och ifall ni såg Jummis avsnitt med när vi var på lite äventyr, så kan jag säga att ni missade ett äventyr. Bara för vi prövar en annan sak innan dess. Och där gick jag åt, jag tror det var en eller två stycken till Nordens. Så att jag är inne på, om vi springer hit och kollar, Terra 7 och Terra 8. Bara för, som sagt, jag sa det i mitt förra avsnitt att dessa måste man ta i bulk nu. Man måste bara tamea hur många som helst. Bara för att de går åt så jäkla mycket. Så att vi ska se här. Vilken level var den i? 20. Denna är i 35. Men sen så har jag lite liggandes här också. Där har vi en liggandes. Och där har vi en som kommit upp. Och där har vi en liggandes. Så vilken level var detta i? Det var en level 48. Det var en level 52. Och där är en level 70. Så att... Jag tror vi tar change name, så, och så tar vi DG, och så tar vi så mycket som Terra, vad var vi på, 9 tror jag, Terra 9. Så, härligt. Hur mycket har du kvar? Inte så mycket, och den andra, så kan vi bara så att det inte är så att jag har glömt att sätta någonting i den. Den är alldeles strax klar, men i vilket fall? När vi var ute på vårt äventyr, jag vet inte om jag har lagt upp ett avsnitt på detta eller inte. Bara för att det kan vara så att jag gör ett avsnitt av det, men antagligen inte. Annars, kolla Jummins avsnitt. Det blir jättebra. När vi var ute så märkte vi det att när man är i ruins så tar de... Alltså de är så tåliga, alla så skelett eller... Alltså vi blev till med döda av dung beetles i ett templar. Alltså det var alldeles för svårt för oss. Det jag kan säga är att man behöver otroligt mycket med... någonting. Kolla, detta är buggat. Nu står det ingenting här nere. Men ifall vi tar ut den. Så här. Nu funkar den igen. Åh, fixa spelet! Men, i vilket fall. Så märkte Jum det att. När han använde sin wand. En sån här som jag har här nere faktiskt. Apprentice wand. Så man kan ladda upp med såna här saker. Detta är saker som jag har hittat i kistor. Jag hittade den här precis också. Så den kan vi ge till Jumbo. Men man laddar den med så här olika saker. Så blir det precis som alltså det är som clips, alltså som vi ska säga. Kolla. Cute, va? Pow! Så att man skjuter med den liksom. Och tydligen så gör den rätt mycket damage. Bara för att den gjorde mycket, mycket mer damage än på skeletten i alla fall än vad pistolen gjorde. Och den blev inte overheated så precis som pistolen. Och jag tror inte vi har lärt oss göra någonting alls. Bara för att vi säger craft, engrams, magic. Så har vi inte lärt oss den utan jag har hittat den i en chest. Så här ska vi se. A shining wand that can be used to collect resources and attack enemies. Okej. Okay. Så ice spear. Okej. Okay. Så har vi mopick. Det är om man dödar de här mosen som går runt och ner i grottan i alla fall. Men den här också. This book you can find all this wisdom in the world. Blah blah. Okej. Okay. Make sure that can summon place. Okej, okay, det är rätt kul om vi kan summon de sakerna. Hur länge var de egentligen? Men det är någon saker där som man behöver som jag aldrig har sett innan. De här hjärtan, vet jag inte vad det är för någonting. Wood wand. Moe saddle. Jag tror jag har hittat den sen. Och sen alchemy stone. Okej. Okay. Okej, okay, så det är där man gör dem. För att det jag vet att de här hittar man. Nere i... Jäklar vad vi har saker nu. Så. Nere i grottan när man minar en massa. Så det är bra. Okej, det är tusen scuba tanks. Men okej, okay, jag har gått upp i några levelar, det kan ni se. Level 42 eller 41 tror jag är. Men det jag har tankar på också. Vi ska kolla här. Jag har äntligen låst upp det här. Så jag blev lite förvånad över att det fanns i detta spelet faktiskt. Metal. Vi ska låsa ut drillen först sen.
Varför den vill jag pröva. Men här, minitrade. Här är, jag tror den här är för att man ska kunna sätta chester och liknande och bara skicka upp dem till sin bas eller någonting. Jag vet inte alls hur det funkar. Och jag har låst upp iron-sakerna och faktiskt byggt iron axe och iron pickaxe. Jag har dock inte testat den än. Men det jag tänkte att vi skulle göra nu, det är faktiskt att bygga. Vi tar ner den. Så tar vi upp den här. Och så kollar vi på tools. Copper. Där. Vi tar och bygger den. Bara för om jag har rätt för mig. Så ska denna bara vara till att. Vi ska se. Vad har vi. Har vi här kanske? Här har vi kol. Sådär ja. Så denna ska mina flera saker samtidigt. Så att om vi. Det jag tänkte vi skulle göra detta avsnitt. Det är egentligen att. Först och främst ska vi bygga den där. Vad heter den? Magic. Nej. Inte så heller. Vad heter den? Vad är den där? Produce traffic. Fight. Explore. Fight kanske? Nej. Men, varför fanns inte en magic tab här? Eller gör vi den kanske här i denna? Structures. Crafting. Okej, där var den. Magic wood, magic fiber behöver vi bara. För att kunna crafta den. Och sen ska vi crafta en hel del såna här essence som jag hade på mig också. De här. Inför nästa gång vi går ut på äventyr med Jumbo. Bara för att det krävs mycket. Jag har hittat en fairy dragon och en grodsak här. Men jag ska tömma mina saker här. Och så ses vi nere i grottan faktiskt. För att mina lite. Kör vi. Vi är på väg ner till vår kära grotta just nu. Men det jag glömde säga att det här attackerade mig för någon dag sedan. Så jag låste in honom där. Enda problemet är att igår, precis innan jag skulle spela, så råkade jag hoppa ner där med Shiny. Han slog ihjäl mig och Shiny. Det var inte så kul. Men jag kan tamea han när jag väl vill. Ganska lätt. Men vi sitter ner här nu. Varför nu ska vi se ifall hur den här funkar. Jag sticker ner. Bara för den här går ända ner till Bedrock. Ifall ni inte redan visste det. Och Iron Picken har jag inte prövat än. Men jag tror den är ganska så brutal. Varför om vi slår på en sten? Så slår den på ett slag. Okej. Okay. Ooh, shiny. Det är såna här saker man har sin wand till. Det är såna här magic stones vi är ute efter idag. För att vi verkligen behöver det till när vi ska ut på våra kära äventyr. När vi ska göra runes och liknande. Bara för att kunna ta de här olika skeletten och sånt. Bara för de tål så himla mycket. Och Jumbo tyckte att det gick snabbare när man använder magi. Så att vi kör väl på det. Är detta. Vad är detta? Ah, gold. Oh, det kan jag mina nu. Nice. Jag vet inte riktigt vad man har gold till. Men det är alldeles. Guld är alldeles bra. Kom igen, vem tycker inte om guld? Och ska jag hugga lite till på de här sakerna. Det finns inte mer här uppe va? Nej, bra. Oh, vad nice det är med denna picken. Allting går så snabbt att göra. Herregud. Är detta också guld? Jag tror det. Varför jag har inte kunnat plocka upp det innan. Så att jag bara högg ut det. Vi är rätt nere på bedrock nu redan. Så. Och så upp med den här också. Nice. Massor med guld. Det skulle vara nice att ha en liten tågbana härifrån upp. Ifall man kan då skicka iväg med chest. För att slippa springa fram och tillbaka hela tiden. Oh, är detta mer guld? Herregud vad vi har guld här nu. Så, vi är rika. Vi är rika. Det är bara så. Och vad är detta? Sulfur. Åh, det är också någonting vi har behövt. Och ännu mer guld. Okej, okay. Så. Om vi jämnar ut lite här nu så ska vi se hur detta funkar. Kan vi få ett jämnt rum? Kanske. Vi prövar här bara. Och för jag tror, om jag har sett rätt, så kan vi ta där. Åh, kolla så awesome den är!
plötsligt så går allting så mycket snabbare. Visst, det går på K så att man måste fixa det till den, men... Ta den där. Ja, nu tar den. Det tar lite längre tid än Iron Picken tror jag att hugga ut Marvin. Men man tar så mycket samtidigt så... Så jag tror man faktiskt tjänar på det. Allting går så snabbt! Åh, vad detta är skönt! Så jag tror, om vi går runt så här en liten stund, antingen tills vi hittar tillräckligt mycket saker då, till att vår... vad heter det? Eller till vi får super cold. Så... Alltså kolla, man kan bara springa igenom flinten här. Herregud, vad nice. Sen så är det så att jag har fortfarande lärt mig vad man ska vara för att mina vissa saker. Vad är detta? Är det mer guld? Då får vi ta det med vanliga picken bara. Det är helt lugnt för mig. Men kolla så nice. Riktigt jäkla nice. Oh, vad är det? Silver. Quartz var det. Jag vet inte vad, fortfarande vad man ska ha quartz till. Men här har vi... Är inte det någon sån magisak här uppe? Vi ska bara ta upp quartz här, sen ska vi kolla. Jag får mig att det är typ Firestone och sånt. Nej, Earth var det. Nice. Men ja, detta kommer ta sitt lilla stund. Så att vi kommer alldeles strax bak igen. För er så är det bara någon sekund. För mig så är det nog en timme. Ses snart. Okej, nu kommer vi tillbaka för att samla lite träd och sånt. Varför vi behövde sån här magiskt Mage Weave Shuhaysan träd och Magic Fiber och sånt för att crafta det vi behövde. Och det är fixat. Så att vi ska se här. Crafting. Det behöver vi quartz till. Okej. Okay. Och det behöver vi leder till. Så att vi ska fixa quartz. Har vi här inne? Det har vi inte alls det. Vi har quartz här. Quartz. Hur mycket behöver vi? 20. Så. Har vi letter här kanske? Nej, letter här då. Där har vi letter. Gött. Då ska vi se här. Structure, crafting. Då har vi den och då har vi den. Gött! Det är så gött att de bara drar ihop saker från saker som är i närheten. Här har vi till exempel rätt mycket saker och här inne har vi några stycken saker som vi har hittat bara. Men vi ska se här. Vi ska ta och sätta ut dessa. Bara för den här och den där. Måste vi ha den mitt ute i allting? Det var ju inte jobbigt. Okej, okay, vi sätter dig där då. Låter den så hela tiden? Okej, okay, det var ju jobbigt. Och där kan vi sätta... Om vi sätter den där, kan vi fortfarande nå den? Ja, det kan vi. Bra. Så, vad är det vi behöver för att göra dessa? Det är det Plague Heart, Skeleton... Zombie Heart. Okej, okay, man bara dödar massa sådana saker antagligen för att få dem. Men det är det här vi är intresserade av just nu. Varför det här? Oh, det var bara en man behöver. Så himla nice. Nu är det så att jag tror de som skalar mest är kanske typ Fire och Thunder. Tror jag nästan. Men vi craftar en hel jäkla del av dessa. Vi bara craftar upp allting vi har. Och ska vi faktiskt gå och testa detta sen. Så att vi går och tömmer våra saker. You're starving, okej. Okay. Då får jag ta och äta. Vi bara tar och dumpar till exempel den där. Och sen så tar vi och trycker på dem så de försvinner. Den här känns som vi lägger här borta. Varför detta är vår lilla mainställe. Så att den lägger vi där borta. Vi behöver inte ha med den. Den där behöver vi. Cyklen kan vi bara lägga av den. Bara för att vi... Det är inte så ofta vi behöver en cykel när vi bara är ute och chillar liksom. Den kan vi lägga dit. Är det någonting mer vi ska lägga av? Den ska vi lägga av. Kolet behöver vi inte med oss. Annars... Det känns som vi dumpar resten här. Och jag hatar när man tar bort saker från sin wall. Transfer. Vi kan bara transfer allting. Åh, det blev fullt! Den kan vi ta in.
Okej, vi tar in dem också bara för att de... Det är nog mining saker, så det lägger vi in någon annanstans. Men... resten kan vi dumpa där. Så. Så lägger vi det här. Och det är saker som... kanske inte firepower, men det andra kopplas till det. Men så. Det är därför det ser ut så här, bara för att jag har råkat plocka upp saker. Jag ska fylla i det sen, men inte just nu. Hur ser det ut här med craftingen? Allting är klart. Eller? Varför craftar han inte den? Det var ju jättekonstigt. Är det bara jag som tycker det? Sharp, okej. Okay. Och så tar vi dessa saker då. Så. Då ska vi Thunder Magic Stone Essence. Okej. Okay. Så nu tar vi faktiskt gör så här. Som ett litet avslut på den här videon. Så tar vi och sticker bort till tempel och ser om vi kan döda några skelett med detta. Förhoppningsvis kan vi det. Så. Det var faktiskt här jag och Jumme var igår bland annat. För att loota lite och det jag kom på, man kan göra så här. Vi sätter upp så kan inte han komma upp. Men vi kan fortfarande stå och skjuta på honom. Så att om vi börjar kanske göra så här. Att vi tar våra pilar. Och så lägger vi några pilar på honom. Tänk nu på att jag har 200% damage. Så att mina pilar skadar mycket mer än vad de skulle gjort i vanliga fall. Vi ska se här. 1, 2. Han blir fortfarande inte. 3. Det är alltså det. Detta är straight up headshots liksom. Men det händer inte så mycket. Och om vi läser på dessa nu. Finns det någon metastructures, multiprostructures. This large amount of damage but is weak against structures. Torpidity. Okay. Light magic. Master staff. Okay. Det kan vi inte ha såklart. Mm-hmm. Men i vilket fall, om vi prövar nu med denna istället då. Han stack direkt. Alltså de kastar väldigt snabbt, men det känns inte som jag gör jättemycket damage på honom. Okej, okay, vi laddar om något annat då. Vi prövar wind, bara för att det stod att det skulle göra mycket damage. Känns inte som det, men... vi kanske kan ha gärdan. De som kastar är extra större. Nej, alltså... Fattar ni hur mycket dessa tålar? Det är helt sjukt ju. Vi käkar upp dem. Här prickar de. Och de prickar inte mig just nu i alla fall. Där du han. Och du då? Kan du bara komma hit och stå? Tack. Så att om man inte är förberedd för att ta de här runesarna så kommer det ta lång tid som ni ser att det gör. Men... kanske kistan här har sparat in igen så att jag tänker att jag dör dessa och sen så ser vi om kistan är här, men med vår tur så är den väl inte det. Alltså, är det meningen att dessa ska kunna ta så mycket damage som de gör? Det känns lite, alltså detta känns inte som endgame utan detta är ju bara typ precis vid startstället. Det andra stället vi var i, ett stort jäkla tempel eller pyramid, där förstår jag. Men detta, not so much. Bara för att det är helt sjukt. Ska jag bara stå och ösa saker som på annat? Så här liksom. Han lever 49, så det är inte så att det är så överdriven level på dem heller. Men klart de har den här rune-saken på sig, så att... jaha, vad behöver ni nu? Fire, okej. Okay. Mm-hmm. Okej. Okay. Den du.
Vad har vi här nu? Primitive copper. Bone pile. Va? Bone. Mm? Bone pile. Okej. Okay. I see. Vi gör så här. Vi lägger för basalen. Eller det kan inte vara den vi var i. Utan att det var någon annan. Men här inne, går man in i alla fall. Förbi allt detta. Och där är den. Primitive Iron Spring Boots. Vi får lite av honom. Apprentice Iron Pickaxe. Det blir ju lätt värt detta. Och ifall ni inte vet vad dessa gör, så får vi gå ut så här. Och så får vi göra... Hur mycket Apprentice Copper Bone Boots? 5,3. 3,0. Okej, vi väntar lite med den bara. Så ska vi se. Vi måste bara testa en till. Om det är så att Fire gör mycket mer damage på dem. Eller om det var bara att han var jätteskadad efter alla de sakerna vi gjorde. Jag tror det nästan. Nej, det dödar rätt snabbt. Fire, va? Ooh, Fire is the shit! Fire is the shit, alltså! Det verkar vara Fire som man ska gå efter om man ska göra detta. Vi prövar med Water då. Ooh! Aj! Vad är det som nu ska ha så mycket? Ooh, vi fick en till level. Vi trycker en till på health. Vi har nog ingenting att hela oss med, va? Ooh! Varför? Va? Ser ni? Den bara flippar ut och bara gör jättemånga samtidigt. Kult! Men vi tål nog inte bli träffade en gång till om vad det än är som skadar oss så mycket. Men det, jag fattar inte, hur nådde han mig upp dit? Vi sätter dem där, kanske han gick upp där och kunde svinga därifrån. Alltså Water of Fire verkar vara rätt bra. Det verkar som att de två är någonting jag använder mot skeletten i alla fall. Men, no ammo. Okej, vi prövar någonting annat. Earth. Kom nu då. Ah, jag prickar mig själv! Det är det som är problemet. Aj! Det gör som att stå stilla. Tydligen. Det var ju inte så bra gjort. Nästan klumpigt gjort. Kan komma ut så jag kan sikta på en bättre. Men! Det jag tänker just nu är att vi avslutar det här. Vi har fått mycket gjort idag. Vi har gjort mycket magiska saker. Vi har testat ut det också. Jag kommer grinda i sönder dessa saker nu. Bara för att kunna få så mycket som möjligt till nästa gång vi ska göra detta. Bara för det verkar som magi är sättet att göra detta faktiskt. Tills vi får bättre vapen i alla fall. Och som vanligt, glöm inte lämna en like på videon ifall ni tycker om den. Och till nästa gång, fortsätt vara så awesome. Peace!